Hej hallå, det här är PenguinKN och vi är tillbaka. Ja, så här ligger det till... Hallå hallå! Det kan ju säga här och välkomna till en snabb liten infovideo Det är nämligen så att jag står i x minds Som jag brukar göra när jag börjar mina avsnitt. Men den här gången finns det faktiskt en poäng med att göra det. Och vad är då det? Jo, vi håller på att närma oss den 29 oktober. Och vad betyder det då i X-Mines eh, namn? Det är nämligen så här att jag är väldigt stolt över X-Mines. Jag, jag tycker liksom när man kollar på detta, wow, vi har gjort detta. Det är så coolt att ha grävt ut hela detta utrymmet. Det är kanske det mest ambitiösa projekt jag någonsin gjort i Minecraft, eller i alla fall avklarat. Men det var inte jag som kom med idén utan jag blev inspirerad av eh, Penguin KN, eller Kevin, som, eh, som grävde ett liknande hål på 90gQ-servern under en tid då varken heist 2 eller Enchantments fanns. Och under tiden som Kevin grävde ut sitt hål så passade han på att genomföra ett eh, event där han livestreamade i 10 timmar medan han lyssnade på Revenge av Captain Sparkles och Try Hard India på repeat och grävde i sitt hål. Detta gjorde han den 29 oktober 2011 och eh, jag tänker då såklart att eh, det hade varit väldigt kul att, att hedra detta nu, 12 år senare, genom att den 29 oktober eh, göra exakt samma sak som han gjorde. 29 oktober råkar också vara en söndag, så det är väldigt passande. Men jag tänker också så här. Det Kevin gjorde är ju redan gjort. Vad har jag att komma med då? Då måste jag ju på något sätt uppa det här va? Så jag tänker att eh, jag gör Kevins utmaning två dagar i rad. Det betyder tio timmar av Revenge på lördagen 28 oktober och 10 timmar revenge på söndagen 29 oktober. Nej, jag kom på något ännu lustigare. Det finns en annan låt som passar ännu mer. Så jag tänker så här. På lördagen kör vi 10 timmar av Diggy Diggy hole och på söndagen, som faktiskt är den 29, då hedrar vi Kevin med revenge. Mm. Eh, båda dagarna kommer jag livestreama detta. Om ni då vill tuna in på Lekane videos här på Youtube eller på lektol 1224 på Twitch så är ni varmt välkomna någon eller båda av dagarna. Jag kan inte säga att jag ser fram emot det, men jag tycker ändå att detta är ett ganska kul sätt att hedra den här lilla biten av svensk Minecraft-historia på. Jag hoppas också att ingen tänker se båda fullt ut för det låter Helt fruktansvärt. <laughs> men, men ja tills dess så kan ni prenumerera för mera så ses vi i nästa avsnitt. Ah, nu tycker jag det. Hej då!